efter den här spännande cykelturen. Och jag har just checkat en ganska sen frukost på IHOP, som betyder International House of Pancakes. Så den bestod av bacon och ägg och lite korv. Och sen en trave sådana här amerikanska pannkakor som man käkar med lönnsirap. Och det är ganska spännande att sitta där och titta på de andra gästerna. För att här i Kalifornien så är ju ungefär halva befolkningen har mexikanskt ursprung och så. Mycket folk från Latinamerika. Så till exempel så blir man nyfiken när servitören går ut i köket och så ser man han prata spanska då med kocken. Sen så går han till ett bord där folk sitter och pratar spanska och så tilltalar någon på engelska. Så jag kunde inte låta bli att fråga. Så min servitör heter Tony och han visar sig komma ifrån Honduras. Men då är det på något sätt så att här reglerna på restaurangen säger att han måste alltid börja prata med alla gäster på engelska. Oavsett vad de pratar för språk själva där. Sen om de pratar spanska tillbaka då så kan han förstås prata spanska med dem. I natt så blev det ganska sent på den här cykelturen så att jag kom tillbaka till min värdfamilj ungefär 20 över 4 på AM då på morgonen. Men det var jäkligt spännande. Men det var en ganska lång väg att cykla hem på slutet och det var jäkla motvind och grejer. Men så var det en hel del öl också sådär. Ny sadel var det på cykeln så att det känns också idag. Men annars är allting bara bra.